Rangern är den träffade typ 70 missiles. Rangern är jättebra. Han kör en hit. Du kan spela crossbow på honom. Du är fine. Du vann det. Du har en rätt. Jag hörde den. Jag kan spränga upp dörren. Kör min öppna dörren. Du räknar. Vi måste kliva på honom. Mirror match! Zambien med miss nu, faktiskt inte demolerad. Fast du, jag är så mycket bättre än dig på spelet. Det är helt sjukt. Du går in, så jag fortfarande demolerar dig. Hans lik ramlar ner, jag kommer inte kunna loota. Vi gick in härifrån, men de är här framme. Wizard, rakt fram. No way. Nej, han är långt fram. Han vet om den.
Roll the thumb. Rogue Wizard. Hade jag doll damage, helt sjukt. Stift. Warlock, det är enkelt. Grabb här. Jag har inga missar, stila. Okej, dock är damage. Jag träffade med blixt, nej men fucking cool. Ja. Är det done? Vi är så mycket med. Du, det är rookie numbers, vän. Alltså jag hade inga spells. Vi kan flanka ut, hit. Jag kan inte slåss här, jag kan inte slåss alls. Jag har bara fireballs, typ. Jag har fireballs, 4 lightning strikes. Åh, ett sant! Man killar strike mig med lantern, skämtar. Det är, alltså vi är så mycket, jag har inga spells i allt det där. Det är wizards. Han healar bara just nu. Jag kan sända dig när som. Shit. Alltså jag kan bara bli spaced av de här då. När det här despawnar så kör vi. Okay. Jag har lagt bakom honom också. Har du protpots? Vi kliver på dem. Och så blir det knappt mycket mark. Tryck en till. Jag kan bara stänga här. Inga traps. Barb close, du vet. Bara bakom dig så vet jag. Double Magent, eller Skelter Magent. Jag har Ranger Defense Surge Kit. Det är fightern, det är fightern, ta skydd.
inte låta dem gå nära. Ja, det är bara hakskydd. Jag kan chaina på dig till barbet, till fightern, till Rogan. Push your Rogan. Another chain. Det är bara för dig. Gå in i bossrummet, gå in i bossrummet, skippa i bossrummet, skippa i bossrummet. Droppa till surge kit, droppa till surge kit. Jag cam kitta mig själv. Om jag har spells kan jag ta dem. Nej. Nej. Fitta! Okej, öppna dörren, vi måste ut. Roll, vi sitter precis till dörren. Stiger. Jag tar ett gear extractor, ja. Han bara öppnar tre till mig. Ta ditt gear bara. Ta det du kan. Jag har det mesta av ditt gear. Han stängde dörren. Du är rädda. Ah, nej. Han bytte med att spela spelet. Jag tror jag dödade hans rogue teammate dock. Du har Mimmi bakom dig. Bara heala där bak. Du tog han, du tog han! Holy fuck! Du har tid. Du är hila, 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 hila på där. Hila på dig, hila på dig. Okej. Okay. Ja, jag tog det mesta av ditt gear. Holy fuck alltså. Åh, oh, vi wipar lobbyn igen. Vi är så mycket fucking bättre. Spela, baita in då. Baita in dem om du går. De har PV på sig. Kan såg mig. Okej, jag missar alla. Jag har han bara backa undan. Han här har gear.